och välkomna till Kökets middag. Idag ska vi grilla. Vi ska grilla fläskkotletter. Jag älskar fläskkotletter. Det är nog mitt favoritkött tror jag. Och nu är det extra fina fläskkotletter idag här. Vi ska ha ugnsrostad potatis till det. Vi ska göra små paket med fetaost, lite grillad paprika och tomater och salladslök. Vi sätter igång med den rostade potatisen på en gång. Ja, potatisen i ugnen här nu, det är bara vanlig mjölig potatis som vi har klyftat och haft salt och peppar och olivolja på, så vi rostar dem i ugnen. Sen när de kommer ut i ugnen ska vi vända runt dem med lite marinad, med dijonsenap, lite worcestersås och ytterligare lite olivolja och salt och lite svartpeppar där igen. Bara för att få dem så här lite morsiga och härliga. De ska ju inte vara krispiga de potatisen, det ska bara vara härliga, chunkiga potatisar. Paketen här, de förviker vi som små kuvert nästan. Så jag viker först nerifrån så. Först så en gång. Så drar jag över ovanifrån lika stort så att det blir som en avlång liten sån. Så vänder jag på den uppåt, viker inåt. En gång också så. Och sen så viker sista gången så. Och då har jag ett litet förvikt kuvert så här. Sen ska vi montera det här sen. Bottna med fetaost och bygga på med rostad paprika, kockletomater och salladslök och lite olivolja, salt och oregano på toppen. Sätter vi inte en klännypa där sen. Lägger på plåt. Så har man det förberett. Kan man förbereda flera timmar, kanske dagen innan till och med. Och så skjutsar man bara in i ugnen när det ska fram sen och man ska äta. Ja, de här paketen är ju helt underbart. Hålla på att bara bygga i saker som man gillar. Jag har ju valt någonting här nu. Man kan ju ha precis vad som helst givetvis. Och det är fint med det här viket. Man kan köra både i ugnen, men man kan också köra på grillen. Då får man skydda med lite folie under mot grillgallret bara så att de inte börjar brinna i pappret. Men allt funkar det superbra i grillen också. Super, jag kommer fylla vidare med oregano, lite olivolja och salt här och vika för dem. Och sen så går de lite kortare i ugnen, eller väldigt mycket kortare i ugnen än vad potatisen gör. Så jag kommer bara stoppa in dem det sista jag gör nu. Och sen går jag ut och grillar. Jag grillar inte ofta, men när jag grillar, då grillar jag ordentligt. Det här var ganska tjocka fläskkotletter av mitt favoritkött då, i och för sig. Då. Men, så därför får du grilla på ganska ordentligt på första sidan. Och sen vänder jag och penslar med lite worcestersås och lite extra salt och peppar igen där. Ja, paketet blir fantastiskt här. Det doftar underbart här inne. Och grillat är klart. Potatisen är värmd i den härliga dressingen. Det är dags att servera. Receptet finns på köket.se som vanligt. Grilla nu! Hej då!